Det är häftigt. Men ja, den senaste veckan har ju varit turbulent här. Ja, alltså det var för jävligt igår det här. Jag hade ingen aning om när alla det liksom att det här skulle komma. Ja, man funderar varför, men ja. Ja, bara sådär från den blå himlen. Ja, jag funderar. Lars Borgnäs har ju kommit ut med en ny bok här. Då. Ja, det, var det där han anklagade Lisbeth för att... Ja, han är ju inne på samma linje som mig då, att första skottet träffar Lisbeth. Och... Men jag tror ju inte att det var meningen att mörda Lisbeth, det tror jag inte. Men... Jag har inte läst boken, men... Vad säger du, har du... Varför har... Ja, har det här varit en hobby liksom för dig? Eller hur mycket av din tid har du tagit det? Vi har de här beräkningarna och... Ja, jag har lagt ner, jag vet inte. Jag har lagt ner... Ja. Någonstans mellan... Ja, 10-20 000 timmar säkert. Det är varje dag jag håller på med. Nu är det inte lika frekvent, men man hänger ju med hela tiden, va? Ja. Så, och det är fortfarande intressant. Det är ju våran historia och sådär. Och man vill ju ha tag i mördaren. Jag tror ju varken på Christer Pettersson eller... Stig Engström. Jag har ju även lagt ut bild. Om du går in på IT-demokrati där så har jag ju lagt ut om Stig Engström där att han finns med både på bild och troligtvis finns han med på LAC-bandet också. Men det är liksom det är ingen som bryr sig om att gå in på hemsidor. Vi är ju privatspanare som sagt och vi är lägsta rasen. Men ändå, det är ju något av en folkrörelse det här med, alltså som det har blivit liksom. Jag vet inte om folk privatstanade förr eller om just Palmemålet är unikt på det sättet. Att det engagerar så många. Ja, när jag började så var det inte alls lika många. Det har ju vuxit ordentligt faktiskt. Mm. Men... Jag var ju med lite i början, vet inte om du har talat om en kille som heter Ingvar Heimer och de här, Lars Krantz. Det kände jag igen, det ringde bara en klocka. Ja, men det var ju Svenna Ner och ja, du är föregångarna till dagens privatspanare och... Men var det av politiska skäl nu intressant? Nej, det var bara av en ren, ja, vad ska man säga, en plötslighet. Det var på årsdagen de kom ut med massor med bilagor och då såg jag den här bilden på Lisbeth Palmes t-shirt. Och jag tyckte vinkeln var så konstig på skottbanan där, så jag började gräva. Det var därför jag började gräva. Och sen så såg jag den här grenen som hade gått av. Det finns också med på hemsidan. Så det var det. Och sen så tog jag, då tänkte jag att det här stämmer inte med vad de säger. Och sen även ja, kulhålen i Olof Palmes slips och blodpölen, blodstänken, ställena där de hittar kulorna och alltihopa. Det måste gå att ta reda på hur kulorna har hamnat där de har hamnat. Och, ja. Sen har du... I den här tråden, är det kompisar till dig eller är man kompis genom att söta och blöta sina olika synpunkter? Nej, jag har inga... Man är helt ensam där. I alla fall jag vet inte om det finns andra som är det. Men man vet om att det är du som är trådstaplarna eller har du fått någon cred för det liksom? Nej, jag har inte, nej, ingen cred alls. Inte vad jag vet om, utan det är ju så, privatspanare tycker inte om privatspanare heller. Vi är knäppjökar, vi är dårar. Ja, men det är så, vi har den stämpeln va. Och, ja. Så är det. Okej, och
du tycker även att de andra privatspanarna är knepjökar och det. Nej, det är många som är pålästa, men vi har ju olika, alla tror ju på polisen, va, men de tror ju att polisen har gjort ett dåligt jobb, men jag anser att det är ett medvetet dåligt jobb. Okej, ja. Nej, men det finns några som är inne på samma linje, speciellt nu på sista tiden, att ja, Lisbeth Palme måste ha träffats av den första kulan, va? Och sen tack vare att det är så många ögonvittnen som ser att Olof Palme står kvar efter första skottet, han faller efter andra skottet, va? Och det finns ingen rimlighet när kulan går rakt genom kroppen, man rasar som en kägla på en gång, va? Så. Men vad tror du? Alltså en dålig skit helt enkelt som var målet? Nej, jag tror att det var meningen att ja, man måste gå in på hemsidan helt enkelt för att, och man måste läsa in sig på det. Det blir för... jag tror att mördaren gick upp bredvid Olof och ville ha med han in i gränden, så att säga. Och sen så vägrade mördaren, trodde att det handlar om Harvard-akterna. Nu tycker du att jag är en dålig, förstår jag. Men det var jag tror. Och sen så ville man ha tag i Harvard-akterna då, tack vare Palmes skattemål och alltihopa. Och sen så förväxlade man Olof och Lisbeth med Sigge Cedergren och hans flickvän då. Okej. Så jag tror att det är Säpo som har, inte mördat, utan det är Friendly Fire. De har ett jättemisstag av Säpo, Hans Holmér och hans kompis här. Så, ja, det är vad jag tror. Man, och det gör att de måste mörklägga. Det finns liksom ingen annan anledning att mörklägga det för direkt. Christer Pettersson då skulle liksom lägga ner utredningen, vilket har spekulerat. Kommer er privatspanarna att fortsätta, tror du? Finns det något svar som gör att diskussionerna kommer att sluta? För alla bara, då var det så, okej, okay, vi uttar vi. Ja, det är svårt att säga. Jag tror att diskussionen kommer nog fortsätta, va? Det tror jag. Och som jag ser det, jag tror inte att de vågar gå på Stig Engström. Därför jag tror inte alls att det är han, och det tror de inte själva. Utan det kommer nog läggas ner, det tror jag. Men hur fan kan de lägga ner det då, om det inte är någon... jag begriper inte riktigt. Alltså... Ja... Det är väl man det skulle de... kunna lägga ner och säga precis, ja, men det var han, men han är ju död, så... Ja, jag tror inte de vill hålla på ältare längre. Det är väl det, va? Det kan jag fatta. Ja, och... ja, det är väl att ha killar som jobbar där och de kommer... Jag tror inte... Det de håller på med nu tror jag inte alls på, så... Och, ja. Det är väl en slags mörkläggning som fortsätter, och lyssnar man på honom så man förstår han inte riktigt, antingen så, det blir så tveksamt, tycker han pratar med två tungor, jag vet, vad tycker du själv? Ja, när det lät som han gav lite igår och natt idag. Ja, det blir så... Det är fortfarande det där att det kommenterar jag inte, det kommenterar jag inte. Men lägg kortna på bordet då, det är inte så svårt, tycker man, va? Vi lever i ett sånt samhälle där, och det är ju ett gammalt mod. Men ändå ska det mycket hyrkyss, men ja. Men du, även om de inte vill hjälpa dig längre, tror du att du och dina liksom meningsfränder vill fortsätta hjälpa dig? Nej, jag jobbar ju inte lika mycket med det nu som jag gjorde en gång i tiden. Jag ägnade ju mycket tid. Jag har ju lagt ut mycket dokument och original. Och redan där, och om du går ut på min hemsida så ser du att jag har originalerna på alla ögonvittnen. Och de har ju jag kopierat då inne på stadsarkivet. Och det gjorde jag...
2015 tror jag det var. Och så påstår de att ja, de sista åren, 2-3 sista åren så har vi gått igenom ögonvittna. Det måste ju alltså betyda att de sitter ner på Stadsarkivet och läser de där eller läser de kopior. Eller... jag får inte ihop det ens. Nej. Är du med? Ja. Originalerna borde ju ligga hos polisen tycker man. Eller? Ja, det tycker man. Men de ligger på Stadsarkivet så man undrar liksom... Ja, vi håller på att gå igenom alla ögonvittnen en gång till. Ja, sitter de på Stadsarkivet och läser dem då, eller? Eller har de dem inskannade på något sätt, eller? Jag vet inte. Ja, men det, alltså det är alla vittnesmål. Alla vittnesmål och det är Christer Pettersson, det är Sigge Sedergren, det är massa dokument som jag... Det är flera tusen dokument som jag har kopierat här. Mm. Så, och då undrar man, varför ligger det här? Ska inte det ligga hos, ska inte det vara hos palmutredarna? Ja. Så, men det är väl offentlighetsprincipen? Ja, det är det. Det är ju ett öppet ärende. Ja. Så egentligen är ju, vad säger man? Förundersökningen är ju omgörd av sekretess i arbetsmaterial. Ja, det finns ju material som fortfarande är hemligstämplat som vore intressant att läsa, men... Mm. Men i och med att åtalet mot Christer Pettersson så blev det, så släppte de väl på förundersökningen. Nej. Och då... jag har ju skrivit om några sådana pågående kalla fall tidigare och då har det alltid varit men det var ju utredningen hos utredarna. Ja. Och inte offentligt. Men det är klart, det har ju varit rättegången, ja, så fort det blir en rättegång så blir ju förundersökningsprotokollet offentligt då, det som de har tagit upp, va? Ja, just det. Mm. Men det finns ju även hemligstämplat material som jag har lagt ut där som det är intressanta saker. Och det finns ju, jag har granskat både avlyssningen av Sigge Cedergren och ja, lite blandat. Även om du försökte äktigheterna i auditionsprotokollet och sådär. Ja. Mm. Så det finns... Vad tror du är de andra människorna, för det, eller männen, det är väl mest män som är... Ja, det får... det är spännande. Jag kan känna något släktskap med dem, även om de är andra dårar, som man säger. Nej, jag har faktiskt ingen kontakt med någon privatspanare alls. Nej. Ingen överhuvudtaget. Men det är väl tack vare att jag har hur jag tänker då, hur skottfälden och sådär. Som gör att man... Har du haft en kanske speciell nisch där? Ja, jag har väl det. Som de tycker... Alltså man vill ju tro på polisen, va? Det måste man måste ju tro på polisen. Eller hur? Det går ju inte annars. Man, det är svårt att leva alltså, om man inte kan lita på polisen. Nej. Men om du hävdar att det är en mörkläggning, då kan man ju inte det. Eller? Nej, man blir... Jag tror inte på polisen när det gäller Palmemordet. Men i många andra fall så... Ja, man måste ju tro på att rätt... Mm. att det är rätt gärningsmän som åker fast. Ja, men ta Kevin-fallet i Arvika där, man undrar, ja. Ja, just det. Det är också ett spännande mordfall och vad som hände och sådär. Det kommer nog bli något liknande med Palmemordet, fast det blir något större ramaskriv om man inte, ja. Det är... du tar upp civilt, om du till exempel, jag vet inte om du är gift eller om du är ute och äter middag med en dam och så, snackar ni då om det går inte, jag jag kan inte vara tillsammans, du vet, det funkar inte att vara tillsammans, det har ju förstört mitt liv det här, men ja. Det får fortsätta förstöra, men man kan inte släppa det. Det går inte att ha en kvinna, va? Det går inte att ha någon, det går inte att ha kompisar heller. Nej, de tycker att man är en idiot. Ja,
Så är det. Man skäms över det. Gör det? Ja, jag skäms nog fruktansvärt över det. Men ni måste ju ändå vara rätt många som är intresserade av det, man. Jo, det är det. Det är många som är intresserade. Jag vet inte, en del... Jag skriver inte så mycket längre på Flashback då. Som när du, som för länge sedan. Men man märker ju att en del lyser ju grönt hela tiden nästan. Så det finns ett stort intresse bland några, det gör det. Och många är påläst, många är fruktansvärt pålästa kring mordet så att säga. Vad som hände, ja, den personen och den personen. Och, ja. Alltså det, men du, tänk så här, tänk nu om man presenterar en lösning som du tycker att ja, men vad fan, det låter ju inte så illa. Nej. Skulle du kunna släppa det här och gå vidare? Absolut. Du får fria händer. Ja. Men det låter ju... det kan väl vara någonting? Ja, man vet ju aldrig. Man får greppa efter alla halmstrån som finns. Så det är väl bara att köra och få se vad som händer. Ja, men du... Vad bra. Du, hur gammal är du? Jag är 61. Jag fyllde för ett par veckor sedan. Grattis i efterskott. Tackar. Och då är det här du hållit på med då i 20 år, lite med 96. Det är 25 år nu. Ja, snart. Ja, tiden rullar iväg. Alltså, fruktansvärt. Alltså. Det är bortkast. Kasta bort hela livet på det där. Alltså. Sjukt. Det är sjukt. Ja, men tänk om du har haft lösningen. Har du haft kul när du har gjort det? Ja, det är klart att man har haft lite roligt ibland. Och man... jag förstår ju... Man förstår andra. De går upp klockan 6 på morgonen och lagar sin mat och skjutsar barnen. De har inte tid med att hålla på. De har inte tid att sätta sig in i sånt här. Nej. Det finns ingen som har tid till det. Så liksom jobbet är är för ingen egentligen, va? Bra. Men du, ska du kunna tänka dig att vara med bild? Ja, absolut. Mm. Jag kan väl göra så att när jag har skrivit texten så mejlar jag till dig, så läser du igenom så att jag har fattat dig rätt. Ja. Så skickar du en bild i retur. Har du på bild? Absolut. Det kan vara kul. Ja. Ja, vad skitbra. Ja. Gött att snacka med dig. Ja, detsamma. Ja. Ha det bra. Ja, detsamma. Okej. Okay. Hej. Hej.